Vi har gjort en cover på den en gång i tiden. Ja, vi gjorde det. Men ja, måste vi prata om det? Var den inte bra? Jo då, den är omtyckt av vissa har jag hört. Ja. Men ja, fick jag välja skulle jag nog kanske välja en annan låt. En annan Takida-låt. Ja, precis. Du Thomas, hur är läget nu? Ni håller på att jobba med nytt material lite smått, va? Ja, stämmer bra. Vi körde igång för bara några dagar sedan. Och det är, ja vad ska man säga, vi är i startgroparna. Det är mycket som ska... Det är en lång väg kvar om man säger. Det är lite sån förproduktion som det kallas nu. Sitter och funderar på idéer, låtidéer och ja, lite trummor och gitarr och sådär. Hur lång tid tar det från förproduktion till färdigt material ungefär? Hur brukar det, lång tid brukar det ta för er kanske man kan säga? Oj, ja, det där är ju så himla olika. Ja, vad ska man säga? Det är liksom lite grann beroende på hur mycket tid man har. Tidigare så har vi ju, som förra plattan till exempel, den spelade vi in i Stockholm. Och då blir det en hel del, du vet, det ska resas fram och tillbaka och det ska tajmas in med den producenten som vi hade där och så vidare och så vidare. Så det är mycket. Nu håller vi ju till i Sundsvall. Hurra. Så nu blir det ju nära och bra, så det kommer säkert gå lite snabbare den här gången. Men ja. Men är alla i bandet är stationerade i Sundsvallsområdet eller? Ja, det kan jag väl inte säga. Sundsvall med omnejd. Ja. Och det är väl Fränsta och Ånge naturligtvis som vi har våran bas lite grann fortfarande. Replokalen är kvar i Ånge. Den är det. Och ni åker dit och repar och så här. Det gör vi. Vi repar ju väldigt, väldigt sällan då. Men när vi väl gör det så är det gången. Ni är så väl smort maskineri så ni behöver inte repa så mycket längre. Mm, svarar jag på det. Men du, Thomas då? Vem är Thomas? Hur gammal är du? Du, jag är född 73, så att jag har några år på min nacke. Har jag. Och ja, vad ska jag säga? Jag har blivit nybliven Söråkersbo, Backåsbo som det egentligen heter där jag bor. Och jag och Bruttan flyttade in där i ett hus 1 juni och jag trivs som fisken i vattnet. Utmärkt. Det enda svåra var att ringa till dig. Men med teckningen och så där. Ja, du fick stå vid ett fönster just på övervåningen. Ja, jag har faktiskt fått ett nytt abonnemang sedan dess, så att nu funkar det att ringa dit också. Ja, bra. Ja. Men du uppväxt i Ånge? Ja. Det är jag. Jag är född stockholmare. Det är ingenting jag brukar berätta om. Du får inte berätta det för någon. Okej, jag lovar. Ja, bra. Och, men uppväxt i Ånge och jag, ja, jag vet inte. Vi satt ju och pratade lite grann innan här om Ånge. Och jag tyckte det funkar jättebra. Man kunde köra moped när man var 14 och det tyckte jag var toppen. Nära till fiske som är mitt andra största intresse. Okay. Då måste jag bara få en följdfråga på fiske. Vad fiskar du då? Är det flugfisk eller? Allt. Allt möjligt? Ja, allt som man kan komma över. Flugfiske är nog kanske det roligaste, liksom riktigt mest spännande fiske jag vet. Var fiskar du helst då? Jag kan säga jag och Mattias, andra gitarristen i bandet. Hans familj har ju en stuga uppe i norra Norge. Som vi brukar åka till typ en gång per år och pilka torsk i havet. Och det är faktiskt storslaget. Sitta där ute i en liten träeka mitt ut på havet och skvimpla runt. Det är coolt faktiskt. Det är kontrasterna till att stå på till exempel Ullevi-scenen och sånt där. Ja, det är... jag tänkte klämma in någonting fult där. Men ja, det är det. Det skiljer sig en hel del faktiskt. Du, vi ska ta och spela den första låten. Du hade ju gjort det svårt för mig. Jag fick ju verkligen leta och gräva och rota för att hitta reda på allt. Och den här var faktiskt inte så lätt. Beach Boys, Car Crazy Cutie. Mm. Varför? Ja, jag hade ett kassettband när jag var... Ja, nu vet jag inte exakt hur gammal jag var. Jag var en liten grabb. Och jag fick det här bandet av min pappa Gunnar och jag spelade ingenting annat på flera månader. Det här var liksom, det var den tidens hårdrock nästan för mig. Det här var stort och just den här låten, vilket intro, jag tycker den är en riktigt cool låt faktiskt. Jag lyssnade på den här tidigare och man hör verkligen att det här är unga Beach Boys. Ja. Alltså det här är unga grabbar när de körar i introt. Alltså de låter nästan lite så här tonårspubertala i rösterna. Exakt, och just som du säger med stämmer och dylikt, det är ju någonting som jag har plockat upp för min egen del i låtskrivande och så vidare. Jag tycker att stämmer är väldigt, väldigt viktigt. Och ja, jag tror att Beach Boys kan ha haft mycket med det att göra faktiskt. Mm. Vi kör den så får alla lyssnare förstå vad jag menar också. Mm. Du har ju lovat en del rock också. Ja.
Precis. Jag vill ju, ja, precis. Jag har ju några gamla rocklåtar som favorit faktiskt. Är det rock som är din, alltså din bas? Alltså, naturligtvis är det väl så med tanke på er att på bandet så. Ja. Jag höll på att dra till med ett lökigt svar här. Att, jag tycker det finns ju bra låtar oavsett genre. En bra låt är en bra låt. Mm. Liksom så. Men jag måste väl säga att det är väl hårdrocken som man återgår till oftast. Men när du sitter hemma då, eller när du åker bil, vad lyssnar du på då helst om du själv får välja liksom? Oj, det är roligt att du säger så, för att det där tänkte jag på häromdagen, att förr i tiden när jag verkligen ville ha tid att lyssna på musik, då var det ju i bilen, där kan man sitta och skråla och sjunga. Precis. Fasen. Men nu på senare tid så tyvärr måste jag säga att jag väljer att stänga av stereon. Jag vill ha tyst i bilen nu för tiden. Jag vet inte, det kanske är en arbetsskada eller något. Men ska man åka långa sträckor så naturligtvis vill man ju ha någonting. Och då blir det, då tar det överst som ligger i högen i bilen bara. Det kan vara vad som helst, det spelar ingen roll. Nästa låt som vi ska spela alldeles strax här efter reklamen, då är det Judas Priest Take on the World. Vad är det för Judas Priest låt? Jag hade inte hört den innan. Hade du inte? Nej. Ja, då får du ta och lyssna på den gamla Judas katalog. Nej, men det är... Ja, jag vet inte, jag är ett stort fan av Judas Priest och Maiden och hela den där genren. Och det var svårt att hitta en Judas-låt som någonstans skulle passa in, om du förstår, på Radio Guld 106,6. Det är bra att du tänkte så, ja, Thomas. Lite gärna, men den här låten här tror jag kommer undan med heden i behåll. För att det här är ju liksom en av favoritlåtarna och fortfarande någonstans någon sån här mellanting mellan en klassisk Judas ballad och en, ja du vet, de brukar kunna göra lite tuffare låtar. Så här tycker jag är ett bra exempel på en Judas. Vi får den alldeles strax, så ska vi prata mer Thomas direkt efter reklamen. Take on the World med Judas Priest i Radio Guld, och det är fredagsgästen som väljer låtarna som alltid i den här timmen mellan 1 och 2. Fredagsgästen idag heter Thomas Wallin och är gitarrist i Takida. Judas Priest, Thomas. Ja, visst var det en bra låt. Mycket bra. Ja, den är svänger i refrängen. Ja, precis. Du, musik är ju, det är ditt liv, ditt arbete. Varför, hur kom det sig att det blev musik egentligen? Ja, det har faktiskt ganska mycket med ett band som heter Iron Maiden att göra. För jag har en syster och en bror, eller egentligen hela familjen har ju varit väldigt musikintresserad. Syrran och farsan lyssnade mycket på Bob Marley och grejer när jag var liten. Och min bror Magnus, det var väl egentligen han som någonstans introducerade mig för hårdrocken, får man väl ändå säga. Och man hade, du vet, man hade affischer hemma på pojkrummet och stod och tänkte, fan, en vacker dag då ska jag bli som de där grabbarna, åka runt och spela mina låtar på någon scen någonstans i världen. Och vi har väl kommit en liten bit på vägen, men jag får nog säga att brorsan och Iron Maiden hade det är deras med, fel. Ja, det är deras fel. Sen fick jag en gitarr på julafton av min kära mor. Jag var kanske 10 bast eller någonting då. Då tog man något trevande första ackord på gitarren som, ja, och på den vägen var det. Hur föddes Takida sen då? Oj, ja, det var väl sångaren Robban som skulle dra ihop ett band, eller hade ett embryon till ett band så där som skulle köra, och saknade väl en gitarrist, en gitarrist som hoppade av i sista sekund, och han ringde mig och frågade om jag ville spela gitarr. Och på den tiden, jag spelade ju bas i ett annat band som jag håller på med, och men jag ville hemskt gärna spela gitarr. Så när han ringde och frågade mig, då var det, jag behövde inte fundera ens en hundradel sekund, utan det var bara, ja, jag gör det direkt. Och så samlas vi i någon lokal och körde igång några egna och en cover då, som jag nämnde tidigare. Och sådär. Så att, men på den vägen var det med det. Du, skillnaden idag då, om du jämför med Takida då, när du efter hade fått det telefonsamtalet och det är Takida idag. Hur är skillnaden? Vi gör inte så många covers nu. Vi gjorde det faktiskt, det har vi aldrig gjort, men vad ska jag säga? Det är väl inte, vi spelade på ett evenemang i Ånge som heter Kulturnatten.
Och det var en, det var, vi hade en kille i publiken och han ville inte ens vara där. Det syntes, han riktigt led och stod där. Och som tur är nu så har vi stycken. Vi har några fler. Och sen om de vill vara där eller inte, det vet jag ju. Jag hoppas ju att de vill vara där naturligtvis. Är det lika kul nu som då eller är det kul på ett annat sätt? Ja, det är nog kanske kul på ett annat sätt. Jo, men det är det. Alltså det är ju min största person är ju musiken som du sa tidigare också. Och komma runt och möta nya människor och se nya ställen. Och även om man kan tycka att ja, men den här låten Curly Sue, den har nu ju spelat 1 miljard 4 gånger. Det kan inte vara roligt att spela den låten, men jo, det är det. För att när man kommer upp på en scen på ett nytt ställe, eller samma ställe, men man möter liksom folkets, man ser ju på dem att de sjunger med och det är sån jäkla liksom energi, då händer det någonting inuti. Liksom. Man får gåshud och allt vad det är. Så att det är fantastiskt fortfarande. Det är det. Iron Maiden nämnde du, jag vet, jag har ju suttit och lyssnat lite, jag fick ju av min systers kille, som du känner mycket väl, fick henne alla era skivor mer eller mindre och satt och lyssnade igenom innan jag skulle skriva er på när ni var i Göteborg. Ja, just det. Och där fanns det en platta, nu kommer jag inte ihåg vilken av dem var, men där fanns det en låt som var väldigt, väldigt Maiden-inspirerad. Jag tycker den låter väldigt mycket som Hallowed by the Name. Ja, just det. Ja, men det, och det, ja, det förstår jag, för att jag lyssnar ju vansinnigt mycket på Maiden. Det var det jag kände nu, att nu börjar jag förstå varför den lät så mycket Maiden. Ja, just det. Children of the Damned har du valt ut här nu. Mm. Det är väl också en lite grann en lugnare Maiden-låt, men ja, jag vet inte. Jag tycker du ska spela den så får man höra, för den är grym. Då gör vi det. Så att... Men du har aldrig haft något annat arbete, utan du har kunnat liksom livnära dig på musiken från det att du hoppade av fotolabbet i Östersund då? Ja, precis. Det var väl några år där när det var en sån här övergång. Man jobbade med bägge grejerna, men vi var väl tvungna att ta ett beslut en vacker dag. Hur ska vi göra? Liksom? Det går inte att hålla på halv. Nej. Utan nu får vi bestämma oss, och då satsar jag allihopa i bandet på musiken. Och, ja, det har burit sig sedan dess. Är det något yrke du skulle vilja prova på? För du har nämnt producenter, men om du inte får tänka musik? Om jag inte får tänka musik? Oj, jag vet inte. Det ska vara något sånt hantverkaryrke som man har liksom nytta av. Om man har flyttat till ett hus till exempel. Som snickare då? Snickare. Hör här och ska föra rörmockare. Tänk dig att ha liksom byxorna nere lite grann på halva... Mm. Ja, och med ansiktet in under en diskvänk. Precis, skruva lite, fixa lite. Det vore roligt. Ja, Jerry Williams. Han är ju rörpular egentligen. Just det, stämmer bra det. Så att det går ju att kombinera med en med bra karriär. Precis, jag får väl kanske köra en sån här övergångsperiod igen nu då och bli rörmockare. Ja, om du känner att det börjar gå knackigt så här nu under låtskrivandet. Mm. Kanske måste ha en backupplan. Precis, börja snegla på rören runt omkring. Du, Chicago Stay the Night ska vi spela alldeles strax. Några korta ord om den. Mammas har ett favoritband och det är just Chicago. Och hon hade nog säkert velat ha hört en annan låt med Chicago, men den här låten tycker jag är bra. Det var en av de första låtarna jag hörde med dem. Mm, den kommer alldeles strax. Ja, ganska snabbt i alla fall. Okay. Lite snabbt. Aha. Du får oväntat ledigt en dag. Vad gör du då? Fiska. Jag förstod det. Om du måste välja öl eller champagne? Öl. Pizza eller hamburgare? Pizza. Volvo eller Saab? Volvo. Fan. Ja, det där är ingen Volvo. Nej, det är ju inte det. Jag skulle gärna byta, faktiskt. Du, cykelbil eller buss för lokala transporter? Där du bor blir det väl lätt bil, va? Ja, för mig blir det ju faktiskt så eftersom jag bor mitt ute i ingenstans. Men buss är ju ett bra alternativ, tycker jag. Sommar eller vinter? Jag är fastnär mer en sommarkille. Okej. Fotboll eller hockey? Hockey. Friluftsbad eller pool? Oj, det är av... Har du pool? Nej. Friluftsbad. Du, här brukar jag säga hårdrock eller dansband, men det känns som att det är en meningslös fråga att ställa dig. Det är det. Ja, så därför blev det styrdans eller diskodans istället? Diskodans, naturligtvis. Härligt. Händer det att du dansar disco? Ja, jämnt. Nykter? Ja, inga fler frågor. Nej, okej. Om du skulle få önska dig vad som helst, vad skulle det vara? Oj, oj, oj. Att min mamma fick vara frisk ända tills år 3000. Okej, okay. Ja, då blir hon gammal. Ja, nej, jag vet inte. Det var en svår fråga, men någonting sånt. Om du vann 10 miljoner kronor, vad var det första du skulle spendera pengarna på?
Jag ska köpa trisslotter för allt. Oj, mm. Oj. Ja, tänk dig vad pengar man ska vinna alltså. Ja, förhoppningsvis så borde du fast en dra någon stor vinst då. Men frågan är om du kommer upp 10 miljoner. Knappast. Nej, jag ska gå och köpa en ny bil. Okej. Okay. Ja, en Volvo. Alltså, en Volvo till och med? Ja, vad som helst förutom det jag har. Du är inte nöjd? Nej. Okej, okay. Vi behöver inte se vad det är för märke, det vore taskigt. Du, som avslutning då, är du ledig i helgen? Ja, min kära far fyller 60 på måndag. Grattis farsan. Och jag ska åka upp med min syster och Elian och Kevin och Anders och allihopa och fira honom och så vidare. Så att det blir en trevlig helg tror jag. Jag ser fram emot den. Ett riktigt kalas då. Det blir det. Du, tack så hemskt mycket Thomas för att du kom och hälsade på mig. Det var en stor ära att ha dig här. Tack så mycket. Och lycka till nu då i framtiden med skrivandet av nytt material till nästa platta. Tack för det, tack. När kommer vi se eller höra er här närmast i vårat område? Oj, det vet jag faktiskt inte. Jag har inte en blekast aning. Nu är det liksom skivinspelning som hägrar. Jag vet inte. Snart, säger snart. Ja, vi säger snart. Ja, det låter bra. Ha det gott, Thomas. Tack så mycket. Avslutningsvis, The Pogues, förresten, julmusik vill du höra? Bästa jullåten genom tiderna, anser jag. Ja, det är lätt att hålla med dig där. Jag tror många håller med dig. Vad bra. God jul. Detsamma.